Hi and welcome to this press conference with Kosovare Asllani and Magdalena Eriksson. We will start in English with questions to the players and then we will continue in Swedish after that. So raise your hand if you want to ask them a question in English. We can start here in the middle. Hi Kosovare, hi Magda, nice to see you. Hi. First off, Magda, look, you know England so well. How good are they and what would it mean to beat them here in England? I think I've been really impressed with England so far in this tournament. I think this game will definitely be our toughest game so far. It's the best team that we're going to face. But we are so ready for this. We've been, this is our dreams, all of our dreams are added up and this game is what we've been dreaming for and reaching the next stage. We're going to do everything we possibly can. Does it add a little bit extra, potentially beating the hosts in the home nation? I think reaching that final, that's what we dream of. And the path there, I mean, it will be amazing whoever we face. But of course, I know a lot of the English girls. And this amazing stadium is going to be filled tomorrow with, it's going to be a big atmosphere. So yeah, winning tomorrow would be so cool. But I think it would have been no matter who we would have faced. Magda, you obviously play with a lot of the players in the England squad. How much has Peter spoken to you about maybe some of the nuances and little things for his tactical plan tomorrow, or is it not so much focus on that? No, I think we have an incredible analytical team that have done their job and they know what they're doing. So we put huge trust in them and they've scouted a lot of the English girls and they know them. And of course, I can help some of the girls and say my mind about different opponents and different players, but Peter knows his tactics and, it's his job. And one for Kosovare, if I don't mind. The game against Belgium was, you were playing against a defensive block. It was difficult to break them down. How different do you think the game tomorrow will be for you and your team? I think it will be a completely different game. I mean, it's going to be two teams that want to play attacking football. I mean, we've seen England playing like fantastic football so far in this tournament. At the same time, we also feel like it's a game that will suit us. I mean, we're very well prepared for tomorrow's game. And play against the home nation is a special feeling and it's an exciting feeling. And like Magda said, we have our analytic teams here that scouted England very well. And that's one of our strengths. I mean, we have a fantastic group, but our staff and our analytics and everyone behind the scenes are top quality. So we're well prepared for tomorrow's game. Continue on the floor. Hi Magda, nice to see you. Hi. I just wondered whether or not you've spoken to any of your Chelsea teammates in the England squad before this game. No, I haven't actually spoken to them yet. Maybe I'll send them a little message before we play. But of course, afterwards we will speak. Yeah, and in terms of dealing with that crowd that you mentioned there, obviously England are going to have all of that support. How will you deal with that as a team and have you spoken about that in the build-up to this game? I think we have so much experience within our team, so it's situations that we've been faced with before. We have the 2016 Olympics where we played Brazil in the semi-final, so we know how it is and we know what that will benefit. Of course, it's in England's benefit, but we can also draw from that it's going to be extra pressure on them from the crowd to play well, and we can go out there and just do everything we possibly can to make it difficult for them. Thank you very much. Kosovare, I just wondered if you could tell us how you are. It was reported yesterday that you were quite tired from the quarterfinal. Are you fit and ready for tomorrow's game? I'm fit and ready for tomorrow's game. Thank you. And could you also just tell us, from your time playing at Man City, how impressive you've been with the complete transformation of the English game since then with what we've seen in this tournament? Yeah, I think they've developed a lot in these last years, and especially with changing their coach as well. I mean, they're playing more direct, and they developed.
and but at the same time, they've had fantastic and still have like fantastic players and a lot of quality in their squad, and they're both good defensively and offensively. And I mean, but at the same time, I mean, looking at our squad, we're there too, and I mean, we're excited for tomorrow's game, and we're going to play a fantastic team. And but at the same time, we know it's going to be special to play against the home nation. Thank you. Good luck. Thank you. Here in the middle, with sunglasses. For Magda, you've obviously had experience as a team winning big semi-finals in the Olympics, which for England, their experience of semi-finals recently hasn't been quite so good. Do you think it's an advantage for you that as a team you've experienced winning semi-finals? You know what it is to win a semi-final? I think myself as a person value experience a lot because I know how much I've grown with experience and how much experience gives you confidence. And having done things before makes doing it again easier, you can say that. With that being said, tomorrow is not going to be easy. And tomorrow, probably, it won't matter because it's a game of football. But for me personally, I like experience. I grow with experience and I grow. That gives me confidence. And if we talk about experience of recent tournaments is that Sweden as a group seem to... The final tournament seems to bring out the best in you. You all seem to somehow combine brilliantly, and even against other teams who have just as good a player, somehow you seem to have the edge over them. What do you think has made Sweden that sort of team in recent years? I think one thing is the experience that we have in our squad. We have fantastic players who have played many games and who have been with us for so long, and they add something to the group, that winning culture kind of thing. And I think also we're an extremely tight group. The togetherness is really strong, so we are willing to do everything for each other. And the goal we have is so like a common goal that we all strive for in everything we do. And it's so clear in every training session, in all the chats around the dinner table, it's about how we can go as far as possible. So I think it's the experience, but also that hunger that we always want to win. Thank you. Thank you. Do we have a final English question before we continue in Swedish? Okay, perfect. Då fortsätter vi på svenska. And you can follow the Swedish part through the UEFA translation. We can start with Amanda. Jag fortsätter på Chelsea-spåret, Magda. Du ställs ju mot Frank Kirby som du spelar med till vardags i Chelsea. Hon har ju gjort ett mål och tre assist den här turneringen. Vad har hon för svagheter och hur ser du att ni kan utnyttja dem? Vad hon har för svagheter? Eller ja, för... precis. Svagheter och hur kan ni utnyttja dem, du spelar i back? Oj, jag vet inte. Jag har inte tänkt så mycket på hennes svagheter. Jag tänker mer på hennes styrkor. Hon har otroligt mycket styrkor som jag tycker vi måste fokusera på först och främst. Sen... bara att ta en snabb titt på deras mittfält så är det ett väldigt offensivt balanserat mittfält. Så det är klart att det är någonting vi skulle kunna titta på. Men framförallt är det ju Frans fantastiska offensiva kvaliteter som hon bidrar med. Hon har ju en otrolig spets i hennes djupledsspel och hennes snabbhet. Men också hennes sätt att kontrollera boll i tajta situationer och att hitta de här liksom passningarna som ingen annan riktigt ser. Det tycker jag är Frans är unik i det hänseendet, och det är någonting vi måste vara på tårna imorgon. Hur ska du stoppa henne? Jag tror det handlar om att vara förberedd på att allt kan hända, för med Fran så vet man inte vad som kan hända. Hon kan hitta en passning som man inte ens trodde var möjlig att den fanns. Så det handlar om att vara förberedd för att allt kan hända. Tack. En fråga till dig, Kosova. Vi vet ju inte riktigt om vi får inte starta elva. Men jag utgår från att du är kapten igen. Du har varit kapten nu. Vad betyder det för dig att leda landslaget som kapten och i sådana här matcher? Ja, men det är klart att det betyder extra ansvar. Men samtidigt inte jättestor skillnad. Jag försöker ta ansvar även oavsett om man är kapten eller inte. Och jag tycker vi är väldigt bra i det här laget också på att...
dela upp det och att det är många som vågar säga sina åsikter och att man tar ansvar ute på planen. Men det är klart att när Seger är borta, hon är så pass viktig pjäs för oss, så känner man att man tappar lite erfarenhet. Så det har varit lite mer att man fått att ta mer ansvar på den delen. Men som jag säger, vi är duktiga på att dela upp det, men för mig har det blivit lite extra ansvar och samtidigt är det ärofyllt uppdrag såklart. Så man försöker göra så gott man kan så att säga, men det är ju, Segers skor går ju aldrig att fylla om man säger så. Vad är skälet till tystnaden efter matchen senast och fram till nu? Det har väl inte varit någon tystnad. Det var bara, jag menar, man är inne i ett mästerskap. Man spelar varenda minut och man tömmer ut sig totalt. Och hade en dipp efter matchen där. Men jag lyssnar på min kropp och det är väl det absolut viktigaste i det läget. Jag kan ju fortsätta på det spåret, Kosse. Hur redo är du för 90 minuter imorgon? Ja, men det är semifinal. Vi möter England, hemmanation. Jag menar, jag är mer än redo. Nu sitter du här uppenbarligen. Det har varit lite prat om mörkläggning, så att man inte vill ge England för mycket. Hur mycket har det spelat roll? Ingenting. Ja, jag menar, ni har väl gjort en hörn av en fjärde. Det är väl ingenting som har hänt. Allting har varit individinpassat. Träningen igår och alla lyssnar på vad de behöver göra och vad som funkar för dem. Vissa valde att vara på gymmet, några på planen, eller ganska många på planen. Kanske därför blev lite mer snack kring det, men nej, absolut inte. Det är absolut viktigt att man lyssnar på sin kropp ju längre man går i turneringen för att återhämta sig så snabbt som möjligt, och det var exakt det jag gjorde. En fråga till Magdalena också. Mycket spekulation här om det blir en tre- eller fyrbackslinje. Vad skulle du föredra? Och då får du inte säga att Peter bestämmer. Vad föredrar du? Nej, jag säger som jag alltid säger, att jag föredrar ingenting. Mm. Jag kommer ju att göra det som Peter vill att vi ska göra, för det är han som bestämmer. Och han har ju alltid en bra motivering för hur han väljer att spela. Och jag än så länge har alltid köpt hans motivering, och det är jag helt säker på att jag kommer köpa imorgon också. Så att vad han nu än vill att vi ska göra, så är jag vid det. Vi är liksom hans soldater på något sätt, och vi är redo imorgon att liksom ta oss an den här striden och göra allt vi bara kan. Och om det är en treback eller fyrback, jag tror inte det spelar så stor roll. Jag tror att det handlar om vilken mentalitet vi har i matchen när vi går in i den. Tack. Du kan skicka till Emma bakom dig, Johan. Kosse, jag hörde Magda i början där lite vad matchen betyder. Men vad betyder den här matchen för dig imorgon? Jag tror den betyder personligen otroligt mycket, men jag tror för hela laget. Jag menar, vi spelar en EM-semifinal mot hemmanationen. Vi gjort det tidigare, som vi sa. Vi mött Brasilien, Maracana, på en stadion som var tre gånger så stor som denna. Det är en speciell känsla att gå in i en stad som är fylld av hemmanationsfans. Vi kommer att göra allting. Jag menar, vi är mer än redo för morgondagen. Och jag vet inte om man kan bli mer taggad, för att vi känner att vi har mycket mer nivåer i oss. Och vi vet att vi gör våra bästa matcher mot de tuffaste motståndarna. Så jag tror det kommer att vara matchbild. Om vi följer matchplanen och vi får den dit vi vill, så har vi väldigt goda chanser. Jag kan ta fram en till Petra på din vänster framåt. Hej Kosse, ni har fått 5 mål bortdömda på VAR-granskningar. Och flera av dina lagkompisar tycker i alla fall att 2 av dem har varit felaktiga. Hur ser du på risken att en sådan detalj ska vara det som fäller avgörandet för att ni inte ska ta er till en final? Och har ni pratat om det där att liksom på något sätt ligga lite mer rätt i marginalerna? Vi har framförallt pratat och diskuterat kring att man använder, är det 50% mindre, färre kameror i vårt EM versus här EM. Och det tycker jag är katastrofalt, helt ärligt. För att det blir inte sanningsenligt dömda beslut. Och om man inte ska använda VAR rätt, så varför har vi det överhuvudtaget? Det är inte bara för oss, det finns andra lag också. Man ser att man kanske går in i situation som man tycker man borde göra det. Men jag menar, det kan vara matchavgörande helt klart. Men har du och Stina till exempel pratat om det inför semifinalen?
Jag har ju sagt till henne att det ligger på rätt sida. Nej, men vi vet, det handlar bara om att ni är emot sådana, men såklart så hoppas vi att vi har marginal med oss nästa match. Tack. Du kan passa den till Lasse först, så får vi ta dem tillbaka sen. Kosse, vad skulle krävas för att du skulle, för att du inte skulle ställa upp i en EM-semifinal? Oj. Otroligt mycket. Jag menar, jag tror att alla vet att det hade krävts otroligt mycket. Så, men som jag säger, det absolut viktigaste är att man är redo imorgon. Och hur känns kroppen nu då? Jo, men som jag sa, imorgon kommer den vara mer än redo. Det är en semifinal och vi alla superladdade inför morgondagen. Jag skickar den till Robert först. Magda, jag noterar att du pratade om att Englands mittfält kan vara ganska offensivt. Snabb passning igenom där, vad kan det innebära för dig? Ja, nej, men det är en av de sakerna som man liksom, som är ganska uppenbart när man tittar på deras uppställning, att det är en väldigt offensiv, balanserad laguppställning. Det är en forward som spelar vänsterback och det är många offensiva spelare på planen. Så att det är klart att det är någonting som hade kunnat såra dem utan att de har gjort det än så länge. De har ju sett väldigt stabila ut och jobbat väldigt bra defensivt, så det ska ju göras också. Men det är klart att en passning igenom där till Kosse skulle kunna öppna upp en del, vem vet. Och Kosse, vidare på lagkaptensspåret där. Mm. Det kommer mycket engelska fans på arenan, men hemma i Sverige är det ju miljontals människor som följer. Om du får säga något till fansen som följer er som kapten, vad skulle du säga då? Ja, sitt bänkare imorgon, för att jag tror att vi alla kommer lämna varenda svettdroppe och varenda procent i oss på planen, och det kommer bli en fantastisk fotbollsmatch, så sitt bänkare. Det pratades ganska mycket om ineffektiviteten efter förra matchen. Vad är det som måste stämma bättre nu då för att det ska funka bättre? Jag menar, helt ärligt så har vi någonsin gjort 100 mål per match. Jag menar, vi är ett landslag som är väldigt duktiga på att nöta ner våra motståndare, och vi vill inte alltid vara supermålglada. Jag menar, vi vinner matchen och det är det absolut viktigaste, och det är någonting vi står för, just den där att vi är ett lag som alltid kämpar till oss våra vinster, och det är så vi har gjort hittills och det är så vi alltid kommer fortsätta göra. Så jag skulle inte prata om ineffektivitet, men självklart är det är små detaljer från att bollen ska sitta. En fråga till Magda också. Du pratar lite om, eller ganska mycket om Englands alla styrkor, men var ser du svagheterna? Vill jag inte avslöja för mycket här. Nej, alltså det är ett lag som, de har inte visat mycket svagheter tycker jag i den här turneringen än så länge. Något som vi kan göra, det är att spela på våra styrkor ännu mer, vilket är ett fantastiskt omställningsspel som vi har, där vi har spelare på högsta världsklass som är otroligt jobbiga att möta. Jag möter våra offensiva spelare varje dag i träning och de är fruktansvärt jobbiga att möta. Så att jag hoppas att vi kan förstärka det. Och sen såklart våra offensiva fasta situationer. Jag kan skicka till Frida. Har Frida och Sebastian kvar? För vi ska hinna med lite långa anekdoter från Peter också. Magda, de engelska spelarna verkar övertygade om att de kommer att dominera bollinnehavet på ett sätt de inte gjorde mot Spanien. Är det så du tror matchbilden också kommer att se ut? Ja, alltså vi är ju inget Spanien. Alltså det ska vi inte sitta här och säga att vi är. Så det är klart att det kommer bli en annan matchbild än när de möter Spanien. Men vi har också visat att vi är skickliga på att hitta, nu för tiden också, hitta spelvägar igenom motståndare. Även när de står uppställda som försvar. Så att vi har hittat att vi vet att vi kan skapa målchanser på flera olika sätt. Men vi är också väldigt trygga med att om det blir sekvenser under match där vi får stå för spela försvarsspel, så är det ingenting som kommer stressa upp oss, utan det kan snarare ses som en möjlighet. Så att oavsett vilken matchbild det blir, så är vi väldigt bra på att anpassa oss lite till det. Så att
det tycker jag är en otrolig styrka, att vi är bra på att hålla i bollen och ha possession, men vi är också bra på att inte ha possession, och det tror jag är någonting som är en otrolig styrka. Och sen bara en fråga där på försvaret också. Ni spelar ju generellt ett ganska aggressivt försvar, men tänker man om nu när man möter ett starkare motstånd än ni har gjort tidigare? Nej, alltså vår stora styrka är ju det vi har jobbat på med Peter under så många år, och det är en del av vår identitet att vara aggressiva, att sätta vår prägel i matchen och stå upp i duellspelet, och det är någonting som vi absolut inte kommer ändra på till imorgon. Då skickar vi den bort till Sebastian. Ja, Kosse, England lär ju vara mer framåtlutat än tidigare motstånd i turneringen. Vad ser du för möjligheter att det kan öppna upp fina ytor för dig? Otroliga möjligheter. Jag menar, jag tycker det, vi kommer möta ett fantastiskt fotbollslag såklart, men det kommer också skapa ytor för oss. För de är, som Magda också säger, de är väldigt framåtlutande, och ska se om hur framåtlutande de vågar vara mot oss, för att vi har otrolig snabbhet där uppe, och det kommer öppna upp ytor för oss. Och vi är ju också lite av det vi har i DNA, det är ju omställningsspelet, det är det Sverige alltid har stått för. Så ja, vi, alla våra spelare kommer löpa imorgon så att säga, så ytor tror jag det kommer finnas gott om, speciellt omställningsspelet. Björn säger att hon är säker på seger. Med vilken känsla går du in med? En väldigt hungrig känsla. En väldigt laddad känsla. Och kommer bli en fantastisk fotbollsmatch. Och det är detaljer som kommer avgöra. Och, men självklart ser vi jättestora möjligheter till att vinna imorgon. Then we say thank you to Magda and Kosse.